Ja, jag städar upp efter nattens händelser. Vi har haft förlossning här i natt. Jag är Hanna och arbetar här på det här värdshuset. Jag är tjänstekvinna här. Och vi har fullt hus. Man kan säga att det är fullt hus i hela Betlehem. Här är massor av folk nu när vi har den här skattskrivningen på gång. Sent igår kväll kom ett ungt par och knackade på dörren. De behövde få husrum för natten. Det var en ung man och en ung kvinna. Och vi hade fullt hus här. Men husvärden har ett gott hjärta. Och han gav dem rum i stallet. Det dröjde inte så länge förrän Josef, som han hette, kom in rusande och sa: hon ska föda, kan någon komma och hjälpa? Min husvärd sa: Hanna, du får gå och hjälpa till vid förlossningen. Jag har varit med på en del förlossningar och det är nog alltid spännande att vara med och förlösa små bebisar. Och speciellt förstföderskor. Men det gick fint. Maria var lugn. Och hon födde en liten söt pojke. Det är nog något alldeles speciellt när man får vara med om förlossningar. Att få förlösa ett nytt liv. Det är förunderligt. Det är ett under varje gång. Men den här förlossningen var nog speciell. För vet ni, tidigt i morse så knackade här på dörren. Och det är herdar som kommer och letar efter ett nyfött barn. Jag tänkte att är det riktigt vid sina sinnens fulla bruk? Att komma och leta efter ett nyfött barn den här tiden på dagen. Men vi visade dem till stallet där Josef och Maria var. Sen berättade de vad som hade hänt. När de vaktade fåren där på ängen, så plötsligt kom en ängel. Och en härlighet strålade kring ängeln. Ängeln kom med glädjebud. Han sa: idag har en frälsare fötts åt er och han är Messias, Herren. Han har fötts åt er i Davids stad. Och detta är tecknet att ni ska finna ett nyfött barn som är inlindat och ligger i en krubba. Sen fylldes hela himlen med änglar och det blev ljust som på dagen. Och änglarna sjöng och prisade Gud och sade: ära vare Gud i höjden och frid på jorden till människorna som han älskar. Sen for änglarna upp till himlen och herdarna skyndade till Betlehem för att leta efter barnet. Det var förunderligt. Det som har hänt. Tänk. Har jag fått vara med
och förlösa Messias, vår frälsare. Tack Jesus att du kom till oss. Tack att du lämnade hela den himmelska härligheten och blev människa. Så du vet vad det betyder att vara människa. Du vet vad det betyder att vara hungrig och trött. Mätt och pigg. Sorgsen, bedrövad. Glad och lycklig. Jesus, tack för att du också vet vad det betyder att ha gemenskap och att vara ensam. Tack att du vet vad det betyder att vara ha lidande och vara sjuk. Tack Jesus. Att du kom till oss. Tack Jesus att du kommer till oss också idag. Och du kommer till varje hjärta som ber dig komma. Kom Jesus, kom. Kom Jesus, kom. Jag vill önska alla tittare en riktigt glad och fridfull julhelg och allt gott för det nya året.